Tja, välkommen tillbaka. I denna video så ska jag anta utmaningen om att inte prata på 24 timmar. Utmaningen går ut på att jag inte får göra ett enda ljud, jag får inte snacka, jag får inte skratta, jag får inte göra någonting helt enkelt. Ifall jag failar utmaningen då är det inte bra. Hoppas ni tycker om denna video. Ifall ni gör, glöm inte att likea och prenumerera, sätt på notiser, ni vet allt det där. Så hoppas jag att ni njuter. Nu kör vi! Det är bra. Vad ska vi göra? Berätta för dina kompisar. Jag hade kört live. Jag hade fått prata 24 timmar. Du ska sjunga. Jo, du ska visst. Yes! I got you! Så du har kommit hit och du ska inte prata på hela dagen och du ska skriva musik upp i så shit, vad är det för bullshit? Ja, ah, men det är också bra eller? Yes, det är bra med dig, kul här, kul att se. Då bara, det läckte. Ja. Man, de bara, my god, alltså, då har jag nog lagt ner 2 miljarder. Vi har en teori som vi tänkte presentera för er. Ja, vi? Vänta, han har börjat på telefon. Men han ska lite in i en föreläsare. Och då har han fått tips från hela sitt Tele2. Hur mycket man själv än bestämmer vad jag gjort sin bild. Han får inte prata på 24 timmar. Det är hans hel liv. Det är lite annorlunda att umgås med dig när du inte pratar. Det är ganska skönt faktiskt. Hey. Oh, do you remember me? Yes. What do you remember me from? City. Yeah. You used my bicycle, remember that? Yeah. Yeah. How are you? Fine. Nice to see you again. Bye. Have a nice day. Bread. Nej, vad mysigt. Köttbullar. Eller vad är det här ens? Det ser fett healthy ut. Blood goes healthy with the beer on the side. På sidan. Där, exakt. Fuck. Vad grym. Kiwi. Bland annat då. Nej. Jag känner igen smaken lite mycket. Ja, jag vet vad det är. Ja, oh, nice. Vadå? Vad menar du? Ja, ah, den är man nice. Den är god. Jag gillar den. Ah, ska jag äta mer? Mm. Det är nice. Jag har såna här juicer hemma. Jag vet inte vad det är. Jag är inzoomad som fan eller? Är det gott? Är
Jag tycker du borde köra en vecka så här. Tänk om du skulle typ så här, om du skulle vara med i Melodifestivalen igen, så bara 24 timmar silent alla intervjuer. Oh my god, där har du content. Ifall du skulle vara med igen eller något annat, fan, något TV-program. Bro, det där är guld. Nej, jag håller med. Nej, du får filma dig själv. Du får filma dig själv. Ja, ja. Men gör det bara en gång. Do it. Come on, do it. Come on. Filma dig själv bara. Jag filmar dig själv bara en gång. Hej, jag heter Vlad. Och jag vet inte. Jag vill bara berätta att mina bollar har vuxit lite för mycket i natt. Så jag är svullen där nere nu. Så det gick inte att kissa. Kissa på mig själv liksom. Men det är lugnt. Jag käkar god mat ändå från kalvens. Glutenfritt. Så bollarna har krympt nu igen. Jag är nöjd. Jag är fett nöjd. Yes. Så det ska min nästa låt handla om. Kyprisch. Ja. Nej, det är nice. Nej, nej, spela inte. Det är hemligt. Nej, hemligt. Nej, nej, faktiskt. Så du vet. Nej, alltså, så du vet. It's secret. Det är chill. Nej, nej, alltså på riktigt. Så du vet. Close down the project. Blej. Jag vet. Ja, nej, vad fan händer? Vi gör det med samtal, då. Svara av och tyst. Jävla roligt. Hallå? Hallå, jävla roligt. Son! En lovely boy! Det är bra, det är bra. Allt är bra, allt är fint. Vad ska vi göra? Ska jag hålla tyst eller? Åh! Oh, pappa Vlad! Tjena pojkar! Tjena! Как дела? Хорошо. Хорошо. Тяна, тяна. Все бро. Det är skägg på väg, eller? Skägg på väg, exakt. Aha, vad tycker du? Har du tips? Ja, har du tips? Nej, nej, ingen tips. Ingen tips. Det är lite för lite nu. Vi får vänta lite flera år till. Några år till. Ja. Varför du håller på? Du inte pratar idag, eller? Nej, tyst är det. Aha, okej. Okay. Det är skönt, eller hur? Ja, när vi inte pratar ibland. Det är skönt, nej, eller hur? Det är skönt. Det är aldrig skönt. Nej. Eller vad är det, fika? Svensk fika eller? Ja, svensk fika. Morgonfika. Jag har en bärs. Jag var i fiskebutiken och köpte lite grejer för att fiska. Ja, nice. Vad fiskar du? Allt möjligt. Var fiskar du? Ja, var. In i sjöen. Ja, finns det bara ställen i Stockholm? Nej, det vill jag höra själv egentligen. Ja. Ingen vill prata om bra ställe. Nej, det är för att fiska. Ja. Alla hål är för sig själv, samma som svampställe. Om man hittar någon svampställe i kantareller, då är det så här bara som vlat idag. Mm. Ingen vill prata om det. Finns det något bra ställe? Nej, nej, jag känner inte igen. Ja. Så nästa gång ser man på Facebook. Så det är Facebook-bilden. Det kommer jag göra kantareller. Hej. Tack. Someone will come. Okej, jag kommer nästa gång när du börjar prata. Tur att dina kompisar är här, annars blir det kul. Mm. Jag vet inte vad som händer idag. Att du är sjuk eller något. Vi ses imorgon. Ja, det är bra. Hej. Hej då. Akta pappa. Får du inte skatta? Ja, jag drar också. Ja, kul då. Känns så konstigt att vara med någon som inte pratar så här, alltså, så här alls. Så här frivilligt, inte frivilligt, ja, med flit.
Du som umgås med en vägg fan, vad fan är det här för skit? Bro! På mental breakdown snabbt. Jag fattar inte hur man ska kommunicera med det. Ska jag också hålla på med teckenspråk och grejer? Jag fattar, du säger ändå inget. Du filmar, eller om du vill, jag vet inte, du behöver inte ta med det här. Men jag tänkte, du kan ju mycket mikrofoner. Du vet, jag har ju bara en sån här trasig mikrofon hemma. Kan du någonting om det här? Tror du den här är bra? Ska vi se in. Så kolla, man får popfilter, sån här shockmount, allting, sån här stav. Tror du det märker bra? Ja. Jag tror man vecklar ut den eller något sånt där. Micken, ja. Det är fett bra, det är 1 och 3. Vad då? Nej. Va? Ingår ingen så vänta. Ingår inte ens nästa av. Men såna jävla lame. Va? Vad är det för jävla clickbait? Jag frågar han i kassan till mig, jag bara fan vad nice att allt sånt här ingår. Han bara, ah. För jag tänkte ju, de här är ju skitdyra, de kostar typ 1000 spänn. Så jag bara, vad fan kostar micken? 200. Men fan vad tråkigt det är. Vadå? Nej, jag var fett glad över det här köpet ju. Jag är ändå nöjd. Jag har haft så mixade känslor över den här skiten. Jag har inte sett något. Jag ska dra nu, exakt. Tack så mycket Ben för att du träffade mig. Ja, det är kul att träffa dig också. Fan, jag sa bästa av mig själv. Ja, bra bro, jag älskar dig också. Ja, tack, jag älskar dig mer, bästa. Kul att se dig, fett kul. Trevligt. Oj, du filmar. Jaha, du. Just det, det blir inte så kul om jag bara... Jag glömde säga det till dig. Eller jag sa ju till dig innan att han pratade inget där. Nej, men det är för... Fan, jag skulle inte hämta tiden. Sällskap. Hallå? Hej.
Han kollar på din YouTube-kanal ja. Och han tycker att du är bra. Ja, vad sällan. Jag har förstått vad han menar nu för tiden. Så, ni kan få smaka de här. Vad är det här? Det är Hugo Shot. Hugo? Kläder och prosecco. Är det en liten inbjudning till att köpa en hel sån här sån? Ja. Möjligtvis. Är det någon drink eller är det en shot? Det är typ båda, jag vet inte. Är det shot eller ska vi... Han får inte prata. Han vill gärna ha en Aperol. Ja, jag fixar. Vet du vad? Vill du smaka? Det smakar som typ så här, du vet, te. Typ te. Med lite kolsyra i. Och fläder. Ja, fläder. Vad tyckte du? 1-10? 8 då? Nej. Alltså vad fan är det här? Okej, det var bra där. Hur smakar de? Jättegott. Ja, de har inte varit med. Alltså, det går inte, det var, alltså den här var ju så uppfriskande. Men den var lite så här åt tehållet med kolsyra och fläder. Det var lite så här alltså. Lite arg. Vad händer? Du betalar. Ciao. Väldigt kul att umgås med dig, även fast du inte sa något. Väldigt, väldigt, väldigt... Absolut tristaste ölumgänget i hela världen. Alltså, fullständigt vidrig person att umgås med. Vi hade kul, vi hade kul, jag hade det i alla fall. Vi hade det härligt. Vi ska ha kul fortfarande. Det är lika bra. Hejdå. Wow! Och det var slut på den här videon. Oh my god, vad det är konstigt att inte snacka. Men samtidigt ganska skönt. För ibland måste man lyssna och inte prata för att se mer. Fattar ni? Såhär, deep thoughts. Och vet ni vad? Jättestort, stort, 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 jättestort tack och hälsning till alla er som kollar klart på mina videor. För jag vet att de flesta som kollar klart på mina videor är de som... Ni är lojala. Ni är the loyal. Ni är the loyal ones. Ni är antagligen hängt med från... sen vi började, eller kanske inte till mig för inte så länge sedan, men oavsett vad, jag vill bara droppa hela charaden och tacka er från hela mitt hjärta, alltså verkligen, och inte bara för att ni kollar klart på mina videor, utan för att ni finns där för mig. All min energi, all min idé, allt jag gör, mitt driv, att jag vill det här så mycket, allt det kommer från att ni finns där och att ni supportar. Och jag vet, det är osynligt att bara, Vlad, du men... Det är helt ärligt, jag älskar verkligen er. Tack så sjukt mycket. Ni ger mig så otroligt mycket styrka och driv.
Och det är liksom, ingen kommer någonsin kunna ta det ifrån oss. Att den här kanalen har byggts upp tillsammans. Inte bara jag, det är verkligen vi. Det är vi, det är tack av er hjälp och er energi, era kommentarer och ert stöd som jag vill fortsätta. Och jag vet att om ni vill någonting i livet, då klarar ni det. För jag klarar allt. Jag känner att jag klarar allt med hjälp av er. Så jag känner att ni kan klara allting också. Så återigen, jag är inte bra på det, men alltså verkligen, stort jävla tack. Ni är underbara. Ni är bäst. Skriv gärna i kommentarerna hur länge ni har följt mig. För jag läser alla kommentarer, det vet ni vid det här läget. Så ses vi i nästa video. Fram tills dess, ha det sjukt nice. Och tro på er och älska er själva. Och var er själva, låt ingen sätta stopp för er. Så ses vi. Ha det bra, tack så mycket. Bye.